4 veckor börjar mitt hjärta att slå, trots att jag är större än en valnöt då. Jag är människa att ta form. Livets gåta är enorm. Jag hörde din röst och ditt hjärtas slag. Det lagrades i mitt minne för varje ny dag. Jag, en liten flicka. Efter 5 veckor har jag redan 1 miljon äggceller i min ficka. Här är så skönt och varmt. Plötsligt så blir allt så hårt och kallt. Jag lämnas att dö i en rostfri potta. Värdelös som en enklig liten råtta. Var detta allt? Jag fick aldrig känna värmen från ditt bröst. Och när jag var hungrig eller jag behövde tröst. Du fick aldrig se när jag lärde mig att krypa och gå. Du hade skrattat och du hade lett emot mig då. Mamma, varför avbröt du mitt liv? Du var ju frisk, du hade ju inte HIV. Var karriären viktigare än mig? Eller var jag bara ett oönskat barn? Ett misstag begånget av dig? Varför fick jag inte en chans som andra att få känna kärlek och även smärta på jorden, få leva, växa och vandra? Och nu är jag på en plats där det är varmt och skönt. Där solen skiner och det alltid är grönt. Ja, det finns en plats i himlen för sådana som mig. Men mamma, i mitt hjärta, jag längtar efter dig. Namnlös, vad skulle jag få heta? Det får vi aldrig veta. Om du läste den så... Brast det för mig. Jag har läst den faktiskt på varenda konsert vi har gjort med Jerusalem. Mitt i alla brokiga sammanhang. Och säger inte så mycket mer faktiskt. Det är upp till oss själva. Jag tänkte... Om den här sattes in i... Jag vet inte om ni har någon övigt-tidning. Bara, jag ska säga, en sån här dikt gör väldigt, många gånger väldigt mycket mer än statistik, politisk prat, och nu säger jag inte det fel, så att jag är inte emot att vi argumenterar för saker, men jag tror att det här kan ha en väldigt större effekt, för det rör människors hjärtan, och det är ändå där skillnaden är i hjärtat. Så att säga, en sån här som skulle stå i en tidning bara, dikten heter Jag. Jag tror folk skulle reagera faktiskt. Och jag tror det skulle bli positiva reaktioner väldigt mycket faktiskt också. Så det kan ju vara något att tänka på, kanske. You have a sword. You have a shield. You have the guts to run. Alltså vår familj har gått igenom väldigt mycket saker. Och jag har lärt mig väldigt mycket. Det måste jag ärligt säga. Jag har lärt mig väldigt mycket. Därför jag har genom de här åren haft tonåringar som gjort uppror. Kraftigt uppror. Då hör man, då kan man säga, då har man ju djävulen. Man har liksom skrattar. Tror inte att det kommer bli så som du tror. Så det kom en punkt när min dotter är... på semester upp till Sälen. Hon skulle åka skidor, så ringde telefonen. Hon hade åkt ner med kompisar och blivit misshandlad och mycket andra saker som hade hänt. Det var väldigt jobbigt. Ringde ner och får komma ner och hämta henne. Hon ligger på sjukhuset här. Åkte jag ner. Fick åka, tog flera timmar, mellan många timmar faktiskt, och någonstans ute i buschen i Italien. Ser en liten fågelunge som ligger där. Och så ställer jag frågan, Gud, vad är varför håller på, varför är det så här? Jag är ju liksom smord predikant, jag har ju alla puckar på plats, jag är liksom det och det och det. Och allt det här på något sätt går i gungning. Så jag tänkte så här, okej, om du är Gud, nu får du ta över. Och bara Gud tala, och så satt jag på ett plan. Nu går jag väldigt snabbt fram och tillbaka, för jag kan inte ta, för jag har helt andra saker skrivit på mig. Så vad Gud talar, jag satt på planet i USA och jag hör en helig ande säga, du ska skriva ett brev till din dotter och du ska ta allt på dig, all skuld, allting. Så jag skrev och ber om förlåt, så jag har inte varit om pappa skulle ha varit. Jag har gjort fel, jag har inte varit där för dig, jag skulle vara där för dig. Jag gjorde inte det som jag visste, innerst inne var rätt. Jag var rädd för människor, var rädd för saker. Och jag skickade brevet till henne. Och då vände allting. Så det var en viss oenighet vi hade där. Och min fru var självklart gav efter. För det fanns manipulation och sånt där i familjen. Och vår dotter visste ju självklart vilka punkter hon skulle trycka på för att få oss att göra precis som vi ville. Och jag liksom försöker ju vara den här liksom tuffa då och säger, ja men du fattar du väl?
Hon kör ju bara med oss. Ja, det gör jag. Jag förstår det. Jag ska göra det. Och så likadant nästa gång igen. Till slut så kommer det till en punkt. Nu går det inte längre. Och då slänger det Rebecka, som hon heter då. Och hon heter fortfarande, och är hon fire för Gud. Något så hästiväg nu, så jag bara säger det. Och det är inte något jag bara säger som att liksom hype upp någonting. Hon är verkligen on fire för Gud. Du blir rädd för henne. Hon ser rakt igenom det. Och det är sant. Hon blir farlig. Men i alla fall. Så slänger hon igen dörren och säger då. Gubbe. Ja, det innan jag kan inte säga. Men slänger henne och går. Okej. Och vet du vad som ska hända? Att det dröjer ju inte längre då förrän telefon ringer. Och så börjar manipulationen igen och säger. Nu gör vi inte detta. Nu går vi inte på det mer. Och så höll vi undan. Och Elsmar höll undan. Jag höll undan. Och så gick det några dagar. Gick en dag. Vad jobbigt. Två dagar var jobbigt. Han kan vi inte ringa. Vi vet ju inte vad som händer. Hon kan ju kasta sig. Och hon kan ju flyga självmord och vad som helst. Liksom. Vi ringer inte. Fjärde dagen ringer telefon. Pappa, kan jag få komma hem? Ja, kom hem. Och då var det nästa. Efter brevet först. Sen kom detta. Och sen vände det. Fullständigt. Vad betyder det? Det betyder att jag som en far, jag förändras. Därför jag är äldst. Jag ska veta bäst. Jag ska veta mest. Jag ska veta bäst. Så är det. Därför att jag har gått längst. Jag ska ha en mognad som behövs för att kunna leda mina barn på en rätt stig. Så är det. Så funkar det. Så från den stunden så blev det en väldig förändring i vår familj. Och sen kom Alexander och ramlade sina efter röjandet ut i världen med polarna. För det blir så när man har ett uppror mot Gud att man går ganska mycket längre faktiskt än vad många människor gör ut i världen. För de har liksom inte den här ramen att slåss med. Alltså när man har den här bitterheten besviken i sig, så då går man oftast ganska mycket längre. Och det finns många människor då, många äldre människor, många människor, medelålders människor då i församlingar idag som sitter med detta. Och ni kanske inte har kommit hit några av er, men jag ska tala om en sak. Ni kommer att få slåss med det. Och om ni inte gör det redan, ni kommer att få slåss med det. Varför? Därför att det finns krafter som kommer att försöka ta dina barn ut och få dem för alltid dit. Och det kan hända att de måste gå varv. Lyssna nu vad jag säger. Det här gillar inte du att höra, men det kan hända att de måste gå vissa varv. För jag vill säga så här, nu ska jag säga det här. Det är bättre att de blir kraftfulla, brinnande kristna än lama, ljumma, ja-sägande kyrkobesökare. Det har funnits en väg som har varit, och när vi började med Jerusalem då så var det ju det då. Det var ju inte så. Det var ju många folk som tänkte, ja, i troppan var roligt att spela troppan. Det blir liksom lite romantiskt så, men det var en kallelse. Om det är någonsin jag har varit medveten om det, så är det nog de åren som kommer längre fram sen, att jag var medveten, det här är en kallelse, det här är inte någonting som jag hittat på och liksom tyckte var roligt och spela rock'n'roll och liksom åka omkring och vara lite rockig och liksom hype upp lite och liksom sälja lite skivor och skriva autografer. Vad roligt för dig att du lyckades, vad roligt för dig Ulf, att du har gått bra för dig, och roligt. Det var ju liksom inte det, för sånt får man ju höra då från släkt, va? Vadå roligt? Gör det här får du se hur roligt det är. Vad roligt. In i kristen musik. Och kristen musik bara blir mer handla om sälja skivor, t-shirts liksom, och hits. Och han spelas på radio väldigt mycket med radio in the US och allt uppdatat över touring. Och vilka turnerar du med och vem spelar sist och vem spelar först och vem är viktigast och vem är mindre viktigast. Och allt. Och man orkar inte slut med det, varför vi bara höll på att drog ner den. Och det jag hade från början här med Jesus, ja, det är ju, vi ska berätta om Jesus här. Men jag spelar den här musiken för det är snabbt språk. Språket folk snackar. Jag kan inte stå här liksom. Väckelsen är här. Himla elden faller. I alla fall så spelar vi där. Men det händer liksom inget. Jag tänkte nu kommer den stora grejen här. Nu har vi verkligen kämpat. Gud, nu får vi ge oss lite lön för mödan. Jag har ju kämpat som idioter där genom åren. Och så bara rann det ut på något sätt. Ja, det är fyra skivbolag, ska jag säga att det kloppar. Alla fyra skivbolagen gick i konkurs. Jag kan inte fatta. Hela skivan bara rasar rakt. Hela alltihop bara rasar rakt. Marknadsföring alltihop bara ramlar ner. Och då blev jag deprimerad. Jag blev riktigt ledsen. I alla fall. Så tittar jag i Daniels bok och så börjar jag se hela detta.
Varför har vi inte brutit igenom? Varför kommer vi inte igenom? Därför Ulf, det handlar inte om dig bara. Det handlar om en generation. Det handlar om ett folk. Det handlar om någonting jag vill göra som är större än dig själv. Och vad kan vara större än dig själv? Jo Gud, han är mycket större än dig själv. Och Ulf Kristiansson dog. Kom en kniv, ett svärd igenom hjärtat. Och Jesus frågar alltid innan, får jag lov att köra detta svärdet genom ditt hjärta? Han gör det aldrig om du inte ger honom tillåtelse. Men om du ger honom tillåtelse så kommer han att göra det. Och det gör ont. Det är konstigt att höra Ulf Kristiansson säga det, men kanske första jag gjorde var att jag slutade köpa profana skivor. Jag köpte inte en profan skiva, jag köpte på 7, 8, 9, 10 år. Varför? För att jag bränner alla skivor och lägger dem på bålen. Det var inte det jag pratade om nu. Jag sa så här. Därför att jag måste gå någonstans och hämta en ande, en smörjelse, en kraft som bara kan få om jag söker i en källa som Gud har, därför att det var han som skapade detta. Varför har vi ingen röst? Varför kommer vi inte igenom den här väggen? Varför slår vi på den? Varför skriver hitlåtar? Ja, skriver hitlåtar, vi skriver hur bra som helst. Det hjälper inte! Det är inte det, det är inte det som är vapnet. Det kan bli en väg, ett instrument, ett tool. Men det är inte det som är vapnet. Vapnet är ditt liv. Ögonblick i sänder. Man behöver inte sjunga det så. Man kan sjunga det från hjärtat. För det är inte från hjärtat. Det är tradition. Och tradition, det finns bra traditioner. Sen finns det väldigt dåliga traditioner. Och när man sjunger till Gud utifrån tradition. Det är dålig tradition. Passar kanske inte in i allt som händer i Sverige, men jag kan säga ärligt talat, det är faktiskt så. För Gud gillar inte när inte vi sjunger från vårt hjärta. Han vill faktiskt ha vårt hjärta. Det är det han vill ha, han är ute efter hjärtat. Du gör allting nytt, förvandlar oss, förändrar allt och ger oss glädje. Du lyfter oss, du bär oss genom allt. Jag ska ge ett exempel på ögonblicket. Precis när jag ringer telefonen här innan jag ska hit. Ibland vill jag inte svara telefonen innan jag ska upp, för det liksom, man får massa såna konstiga grejer. Men jag svarade, så ringde jag, så var det Alexander som tog telefonsamtalet. Och så hade vi lagt på Löttorp. Och då kommer en sån här fjantig grej upp. Att vi har tagit dricka i kafeterian. Och någon har då blåst upp detta natt så tog hästväg. Så att vi plötsligt, vi är i Jerusalem, vi är väldigt nonchalanta. Vi kommer in och tar drickor utan att få lås. Vi har med ett stulit dricka. Jag menar, överhuvudtaget en sån grej så fjantig som man tror inte det är sant. Och då har min dotter, Rebecca då. Det fick jag höra så senare. Hon har gått upp till den här restaurangchefen och sagt, du, vi ber verkligen om förlåtelse. Vi har verkligen inte menat någonting. Här får du 1000 kronor. Det är ödmjukhet. Vet du vad? Du tar död på alla de här grejerna. Och det kostar så lite. Det är ödmjukhet. Bjud bara på det. Bjussa på det. Det gör ingenting. Det är för min Gud. Abraham sa, tar du väl du? Vad vill du ha? Vad har du lot här? Vad vill du ha lot? Själen tittar. Åh, jag vill ha allt det här. Åh, jag vill ha allt. Men själen går ner. Själen går mot sin undergång. Men det visste ju, jag tror inte Abraham var fullt klar över det, men han hade tro på Gud. Jag tror inte han stod där kaxig och säger, ja, du är själig så du kommer. Men jag tror inte han sa, det kostade lite grann. Men ödmjuka mig inför Gud. Ödmjuka mig inför människor och Gud. Och säger Gud, gå upp på berget Abraham. Okej. Upp på berget. Allt detta är ditt. Förbliv i landet. Beflita dig om redbarhet. Och jag ska ge dig vad ditt hjärta.